tack för det. Janna flockren det rätta välet tror jag att vi tar vars nu i två välskaja folkatinge att vi omboa förjar av viljan hatt. Vi samstarvar vi alla välkomna pastor. Vi där finns gå urslut för förjar. Heter det samstarv vi Flaxus huxan om hur så folkatingssession ska nötas. Vi det här var några stavnhalt vi arbetar efter. Starve skall röjas fulla då. Samstarva skall vi öll som vi kunde få urslut samman vi. Omboanen ska vara kvass, men hon ska vara semisöjande. Vi han inte föreskar osämjur utav snarare dammar. Vi vira först folkarej och arbeta inte i måte en föreskarstjad. Vi är folkatinge fyra att skapa och i tötslig urslut. Hette till vi hava görs och hette till vi färragjera. Men av sessen attor och tog halda vid en kross av janarblåsen i rätta väl.